God morgon guys, vet ni vad? Det är dags för en ny vlogg. En alkoholfri vlogg. En jättealkoholfri vlogg. Alltså kan vi diskutera hur jag typ har... Alltså typ tappat mig själv i mina senaste vloggar. Alltså jag har bara druckit... Alltså supit, festat, varit full. Allt mina senaste vloggar har handlat om är typ alkohol. Jag satt vid datorn en kväll, kollade igenom så här, ja, men liksom mitt flöde och bara... Shit, alltså varenda jävla vlogg är en fyllevlogg. Alltså jag menar, jag är 26 år, självklart ska jag kunna festa, men... Alltså jag kan ju inte vara full i varenda video jag lägger upp. Alltså då är det något som inte står rätt till, så att jag kände att... Jag tar en liten paus nu, jag har inte lagt upp en video på, alltså många dagar. Men alltså jag känner bara så här, Amir, hitta dig själv. Tänk inte alls på YouTube, alltså liksom, ja. Så att jag bara liksom umgåtts med mig själv, umgåtts med Dogge, umgåtts med vänner och liksom tagit det lugnt, inte liksom supit så mycket, lite. Nej men liksom, jag känner bara så här, jag har tappat mig själv, jag har förlorat mig själv. Så att jag behövde liksom en liten break och... Självklart ska den här vloggen bli alkoholfri. Alltså det är ingen snack om saken. Jag känner att jag saknar gamla mig lite, så att idag ska vi vara hemma, mysa, jag ska filma videos till er. Jag ska tvätta, det är liksom så här, det här blir en mysig alldaglig vlogg. Jag och ni tillsammans en hel dag. Alltså är det något som jag och Dogge kanske haft som exakt varje morgon, då är det vem som ska göra kaffe. Alltså jag vet inte varför, men vi tjafsar om det. Alltså vi kan liksom bråka om vem som ska göra kaffe, vem som gjorde kaffe sist, vem som borde göra det idag. Och sen kan vi liksom argumentera mot varandra så här, varför den andra bör göra kaffe. Alltså vi är ganska sjuka i huvudet. Har ni någon sån här löjlig grej som ni bråkar om med er partner? Alltså snälla berätta. Dogge, jag har satt på ditt fucking kaffe nu. Och är du påklädd? Nej. Kolla Dogges nya väska. Var är du i väskan, Dogge? Åh jävlar vad mycket prover den har fått. Jävlar. Gud, har de på Kicks lärt sig lite service av Sephora. Kolla, ballongen är kvar från Alla hjärtans dag. Alltså brukar inte helium så här försvinna liksom så här pysa ut med tid. De har ju varit här i typ, alltså många dagar. Jag ska dem när jag filmar idag. Alltså guys, kan vi diskutera vädret? Alltså ser ni? Alltså det är inte att det snöar lite, utan det här är ju helt insane. Herre jävlar. Yes bitch. Daddy looking fierce. Nej jag skojar. Jag håller på att fixa mig som ni ser och... Ja. Alltså jag blir lika liksom så här fascinerad varje gång hur sjuk i huvudet man kan se ut under sminkningen. Och sen slutar allting typ okej ändå. Alltså jag menar, ser ni hur jag ser ut? Alltså det är inte normalt. Den första videon jag ska spela in blir en liten unboxing, haul, swatches, first impression, lite så här allt i ett. Och det är självklart Kylie Cosmetics jag pratar om. Och vi ska självklart öppna paketet tillsammans, Thomas. Och först och främst har jag Valentine's Collection Mini Lip Kit. Så att i den här finns det 6 stycken små läppstift. Oh my god, säger jag bara. Utöver det... Kylies diary, hennes Alla hjärtans dag ögonskuggepalett, 9 ögonskuggor och 2 blush. Alltså, I live. Det är inte slut där. Vi har den. Vi har den. Och vi har den. Alltså förstår ni hur mycket nytt jag har från Kylie Cosmetics? Jag har totalt 6, 7, 8, 9 läppstift, 9 ögonskuggor och 2 blush. I live. Guys, jag har redan tjuvstartat och jag håller på att ta lite bilder, alltså bilder till videon.
Och de här ska få torka, de är inte helt matta än. Och sen ska jag ta en bild på swatches och de är jag klara med. Och det är de jag har kvar. Okej, guys, jag är mer eller mindre färdig. Det enda som saknas är setting spray så att man inte ser allt för cake ut. Och läpparna, jag behöver självklart någonting på läpparna. Jag ska byta om sen och där ser ni, ta lite bilder. Jag tänkte att om jag ska göra en Kylie-video så tar jag nog en bild när jag håller i alla produkter och bara, wow, kolla. Och så har jag den som thumbnail till videon, sen blir säkert någon bild till Insta. Ni vet hur det funkar, okej? Okay? Fixa klart sminket, fota och sen filma. Hur fan ska det här gå? Att jag ska hålla i alla 5 förpackningar samtidigt som jag håller i där fjärrkontrollen och liksom tar bilderna. Gud vad jobbigt. Guys, jag tror jag tar 2 olika bilder och har liksom 2 bilder i min thumbnail. En när jag håller i de här 3 lipkit. Och sen en bild jag håller i Valentine's Collection för att alltså jag kan liksom inte hålla i alltså alla 5 förpackningar, så det går inte. Nu är videon inspelad, guys, och jag ska nog byta om, eller inte nog, jag ska byta om. Och sen ska jag nog byta färg på läpparna, för jag ska spela in 2 videos till och jag menar, det är inte kul om det kommer 3 videos och så ser jag exakt likadan ut i allihopa. Sen menar inte jag liksom att lura er och bara, åh, det här är inspelat helt olika dagar. Alltså det är inte så, men det blir roligare, det blir mer variation. Förresten så sitter jag nästan alltid utan byxor när jag filmar, eller liksom oftast gör jag det. För jag tycker det är skönt, det är mysigt. Fan, jag kom på att jag behöver ju lunch. Alltså klockan är typ 2:30 och jag gillar det här rosa. Speciellt liksom kombination med blått. Förlåt för att jag byter ämne, jag bara sitter och spannar i mig själv och bara yeah, I like. Nej men, jag behöver lunch. Men jag ska vara duktig, jag ska liksom vara produktiv, köra 2 videos till, sen kan vi diskutera mat. Hej guys och varmt välkomna till min första frisör storytime. Ni frågar ganska ofta, har jag bläckt sönder någon kunds hår? Har någon kund blivit missnöjd? Har någon kund kanske avbrutit behandlingen och liksom gått mitt i behandlingen? Och tro mig, jag har en hel del smaskiga historier att berätta om lite jobbiga situationer på salongen. Ja, hej, jag skulle vilja beställa en massman med kyckling. Ja, kan du göra den extra stark, typ 3 chili? Okej, tack så jättemycket. Hej. Jag älskar mitt vokställe här där jag bor, alltså i huset, för att när jag säger jag vill extra stark, de fattar vad jag menar. Alltid när man bara extra stark så smakar man och bara, okej, okay, är det typ ens salt i den här eller? Men de levererar alltid. Och massman är min nya favorit. Jag har alltid tagit så här röd currygryta, grön currygryta. Men massman, så fucking gott. Om 10 minuter ska jag hämta den. Och jag ska gå igenom lite bilder som jag tog. Nummer 1. Varför kan jag aldrig vara seriös? Och varför har jag så mycket snokråkor? Ser ni? Alltså, kolla. Dags att gå och hämta mat. Oh my god, alltså vänder med vädret. Det är ju värsta typ så här vinterlandet här. Och kallt. Hur ser mitt ansikte ut? Alltså det droppade fett mycket vatten i ansiktet på mig när jag gick ute. Alltså inte regn utan typ såhär från taket. Trappor. Alltså guys. Förstår ni vad gott? Ser ni? Ser ni? Jag menar alltså. Massman. The best. This is an everyday look. If you're just going to Walmart, picking up the kids, or drop to your knees, this is a perfect moment for that. Guys, jag tänkte jag ska fixa thumbnail-bilden till den här Kylie-videon. Så att den bilden ska jag ha med de här 3 lipkitsen. Och den bilden med Valentine's Collection. Men jag måste öka lite kontrast och shit, känner jag. Lite till. 30 kanske. Ser ni skillnaden? Och då måste vi självklart ta 30 även på den här. Sen är det alltid kul med lite färg. Ta typ 50.
Och 50 på den här också. Vilken chock. Så, nu ska de hamna bredvid varandra. Vänder dem till... Vi måste ändra storlek på dem bara. Herregud, men skitstor de här bitarna. Så, vad var det nu? 3000 på bredden blir det. Och 1000 på höjden. Sen finns det ju ingen vits att ha så här stort mellanrum. Så jag känner att jag får liksom klippa bort lite. Så. Sen ska vi ändra storleken där. Nej, de får inte plats. Ser du, man ser inte... Jag bara ser du, ser ni. Man ser liksom inte... Antingen försvinner Valentine's eller så försvinner... Förlåt att jag är så snorig, men jag blir aldrig frisk. Alltså, de får typ överlappa varandra. Så tror jag nästan blir bättre. Så, yes! Sen måste jag ge bort den här kanten som ni ser. Den kan jag absolut inte ha kvar. Hell no, sister. Daddy needs to get that away. Typ så. Det är inte så noga. Eller? Sen måste vi mjukgöra kanten lite. Typ en etta. Så. Så, nu ser det lite bättre ut i alla fall. Dock gillar jag inte den här kanten. Ser ni där? Alltså, den måste jag sudda lite, känner jag. Yes, daddy. Work that eraser. Oj. Guys, vad tycker ni? Så här blev resultatet. Kylie Cosmetics unboxing swatches. Den här videon är allting. Det är unboxing, det är haul, det är swatches, first impression. Alltså, det är lite allting här, va? Nej, men jag tycker bilden blev mysig. Alltså, det blev den. Den blev söt. Riktigt jävla god. Jag önskar verkligen jag kunde sitta i soffan resten av dagen, mysa och göra ingenting. Men vuxenlivet kallar. Jag måste tvätta, säkert 2 maskiner tror jag. Och så måste jag diska. Men jag har tvättmaskin, jag har torktumlare och jag har diskmaskin. Så jag kan inte klaga. Så jävla tråkigt. Men vad fan? Jag hatar när man ska tvätta och så ligger det gammal så här torkad tvätt kvar. Då måste man liksom vika det och tjafsa. Så jävla typiskt att sköljmedlet är slut. Jag ringde Dogge och han var supernära på vägen från jobbet. Så jag bara, snälla, köp sköljmedel, annars får du tvätta själv. Så han ska köpa tvättmedel. Sköljmedel ska han köpa så att jag kan köra igång med tvätten. Och nu håller jag på att diskutera med Irma lite när vi ska göra hennes hår. För att hennes utväxt har blivit jättelång. Hennes längd är liksom inte så askiga längre. Och jag jobbar hela tiden. Det är första dagen jag är ledig på 9 dagar. Eller jag har jobbat 9 dagar, så är det 10:e dagen och jag har fått en ledig dag. Men vet ni vad? Det är TubeCon i helgen. Fattar ni hur taggad jag är på TubeCon? Jag var inte med förra året för att jag jobbade så mycket, så att det är första gången jag kan följa med på TubeCon och det kommer bli sjukt jävla roligt. Och fy vad äckligt ljus, alltså. Och gud, det där blev liksom inte bättre heller, alltså. Skitsamma, jag har precis faktiskt redigerat klart Kylie Cosmetics-videon och jag känner att, alltså, ni förtjänar den videon ikväll. Nu är klockan 17:52, jag planerar och har den ute typ 17:45 kanske. Jag tänkte lägga upp den typ så här söndag, måndag, men jag känner att I love you, ni får den ikväll. Guys, alltså, ni kommer dö. Den här vloggen kommer ju upp dagen efter jag la upp Kylie-videon. Och jag pratade ju den och bara såhär, åh, Kylie Cosmetics, de borde verkligen släppa highlights snart. Och de borde verkligen döpas till Kylie, för att vad ska de annars heta? Vet ni vad, jag kollade precis Kylie Snapchat. Hon ska släppa highlights, 1, 2, 3, 4, 5, 6 nyanser. Vet ni vad de ska heta? Kylie. I got it. Jag har inte fyllt på mitt läppstift, jag har ätit 2 måltider med er, så att inte allt så mycket kvar. Men jag känner att mina ögon är jätteirriterade. Dels för att jag har suttit vid datorn ett tag. Dels för att jag har linser på mig, inte det bästa. Så jag känner att
Nähä. Hallå? Mina fransar, får inte av dem. Gud, jag blev lite rädd ett tag. Shit. Gud, vad skönt det var att få av dem. Shit. Jag tror jag fick lite lim i ögat tidigare idag. Skitsamma. Alltså jag älskar hennes ögonskuggepalett, den här diary. Alltså Valentine's-paletten, ni vet vad jag menar. Alltså I love it. Kolla. Gud, mitt ögonlock är helt skakigt. Men ser ni? Men still. Ser ni, den har liksom, eller inte vad jag kan se i alla fall, att den har liksom inte såhär creasat någonting. Och jag ändå haft liksom ögonskuggan hela dagen. Så att det är en bra ögonskugga. Uppenbarligen en bra primer som jag hade, Too Faced. Och ja, kul det i alla fall. Fan, jag måste bort med det här. Nej, shit, fan. Vet ni vad, jag har ögonsmink på tagning. Men jag har inga pads. Alltså så här bomulls. Fan ska jag göra? Dog, jag vet i serien vi ska se. Visst inte jag heller. Jag och Dogge ska i alla fall se en serie nu som vi följer. Och den heter någonting med om vi döda. När vi dör, innan vi dör. Innan vi dör, heter den så? Visst, innan vi dör tror jag den heter. Skitsamma, det är en skitspännande serie i alla fall. Jag tänkte bara tacka för att ni hängt med mig idag. Supermysigt umgås med er, precis som vanligt. Jag hoppas ni tyckte det var kul med en ny vlogg och att det inte var en fyllevlogg, utan en vuxen nykter vlogg. Ha det jättefint, så hörs vi snart igen. Puss puss.